til en ny vloggish. Vloggish, vloggish. Hverdagen er her, woohoo! Og jeg er ute på vift. Jeg er ute på vift, og jeg skal så mye som til både biltema. Vi skal, en lampe er sønder på bilen, så den skal jeg kjøpe en ny. Max har satt ut den, så at jeg vet hvilken jeg skal kjøpe. Og sen skal vi även till NetOnNet för att vi behöver en ny router. Vi har en Apple Extreme idag som har väldigt många år på nacken. Och vi har lite problem just när det streamas. Och det gör ju både Liam och Marcus. Och vi har ju som sagt 6 speldatorer. Så att vi behöver ha det, ja. Alltså vi har 2 routrar för vi har ett så stort hem ju, så en på vardera sida. Och trafiken går ju genom den ena, alltså det är Apple Extremen idag. Så att vi ska köpa en och ersätta den helt enkelt. Och se om trafiken, ja, om det underlättar helt enkelt. Och det lär den väl göra. Lätta på trycket lite grann, få lite mer power. För annars... Jag vet inte tusan vad det är som strular. Det har kommit nu med CS2, framförallt när han kastar matcher, Marcus. Vet ni vad? Jag började spela lite CS faktiskt. Och igår fick jag min rank. Man måste ju vinna 10 för att få en rank. Och jag tänkte så, för att, alltså, så tänkte jag har inte spelat på typ 2 år. Jag tänkte ja, jag kommer att ligga på en 4, max 4000. Fick 7,5. Och jag har ändå någonstans spelat relativt bra för att vara ifrån CS så länge. Så fan, 7,5 tusen. Ja, det är inte dåligt. Och det är ganska så kul faktiskt. Men, nu kör vi vidare. Nu tar vi biltema först, ja. Let's go! Där då. Home sweet home. Jag har öppnat upp vår kära lilla Asus och Gabriel är hemma från skolan som ska hjälpa. Och han är så lång så att det passar ju perfekt liksom. Vi har ju vår router här uppe. Högt som tusan där. Så även han kommer nu få stå på, oj vad mörkt, men stå på. Och det får han göra, så att, kom igen nu gubbe. Ja, ska vi installera skiten. Tända lampan kanske. Ja, men du ser där, du kan ta den och stå på. Just det, lampan. Så först och främst ta bort alla kablar, eller så, strömkablen ju. Den gjorde den, ja. Ska jag också ut med alla? Ja, de ska ju ut, ja. Så det är lika väl. Och sen så drar du även ut, för är det strömkabeln sitter väl där någonstans också, fast där är väl ström någonstans. Den är ut. Ja, fast jag menar ifrån uttaget. Ja, det är den. Nej, ström. Strömgubben. Ström, kolla. Det är alltså, där är en kabel. Ja, då, det är den väl. Det är den förlängningsplatta.
eller nej, den som. Ja, precis. Den ska ner och bort. Ja. Sätter vi upp den nya. Jag kan inte säga. Ja, du kan säga det här på taket. Ja. Sen måste vi lokalisera vilken som är din. Eller om vi tar din... Alltså, vet du vilken som är din till din dator? Tror du den? Ja. Så som den jag har inkopplad i min dator. Okej. Okay. Vad är det? Därför vi måste konfigurera den. Så sätter vi den i ettan då. Så, titta. Nu är vi inne. Där, speciellt nej, det den har vi inte. Mm, det här ska vi, det är vad den ska heta ju. Det ska heta Marcus White eller så, som det har gjort innan. Eller ska vi heta något roligt med gamingfamiljen? Vi kan ha den gamingfamiljen. På YouTube. Så när man kollar där så ser de gamingfamiljen på YouTube. Okej, ja, men det var roligt. Vad är den? Ja, det ska vi... Så, internet igång. Allting funkar bra. Konfigureringen funkar också. Det är bara det trådlösa nätverket. Det är inte för att vi använder trådlösa nätverk i princip aldrig. Det är typ om vi ska se på den stora tvn eller så. Men vi, alltså man vill ju ändå ha det, tillgång till det liksom. Så Gabriel är uppe och kollar om det är någon knapp eller så som inte är aktivt. Så det ska säkert bli hur bra som helst. Ta-da! Marcus är på väg hem nu, han fick jobba över lite, bara lite grann. Men nu ska vi byta lite lampor på bilen. Och nu är du följer med, för det kan vara bra att se vad man gör. Mm. Hur är det? Pigg och glad? Nej, eller jag är glad. Jag är inte sur. Sen är det inte ont i huvudet. Det är ont i huvudet idag. Okej. Kan det vara han? Ja, det kan det. Därför att han har inte sin vanliga ordinarie bil. Nej, det är inte krockad. Där är lillebilen. Nu kommer han, sniggingen. Hej snigging. Hej. Ludde följde med så han kunde flöra sig. Stort små. Ja, han kunde göra det. Nu. Nej, han vet inte hur han kommer. Kom ut. Men det går inte att se vad det är för tajt här. Ja, huvuden uppe. Huvuden uppe. Jag trodde du man skulle byta lampor och ljud inifrån. Inne i bilen tror jag vi skulle. Det är dessa lampor här. Nej, det är ingen bil. Det är big ass. Dessa så köpte jag med sån Exion så det ska bli snyggare ljus. Jaha. Ja, då ska jag ha en lampisen. Kolla, det är farverat på kvar. Ja, han har fixat. Yes, fixed the shit. Och internetet är också fixat där hemma. Ja. Ja, men det är nice. Vet du vad wifi heter? Gamingfamiljen. Ja, gamingfamiljen 6. På IT. Det var Gabriel som kom på det. Yeah. Ja, vi heter Gamingfamiljen 6. Mm, Gamingfamiljen 6. Ja. Jag kan ändra sig på dem. De lamporna sådär. Ja, det var ett lättare. Andra sidan. Frågan är om de har sett den snyggare motorn.
Ja, det har hon ju. Alla dagar i veckan. Den här är inte så vacker. Nu är de på. Nu är de på. Ja. Nya lampisar! Yay! Home sweet home! Kasslarsallad till Ludvig och Marcus. Och jag även ska äta fiskgratäng. Det var så, så länge sedan. Så när jag såg det på affären idag tänkte jag måste köpa. Jag åt ju alltid som liten och alltid. Men när jag kommer ihåg när mamma hade köpt det så tyckte det var så himla gott. Det var så skönt att bara slänga in också i ugnen liksom. Men köpte jag två och tänkte, ja men det funkar ju. Jag gav väl och Ludvig liksom. Men när jag kom hem så det var en portions. Så Ludvig sa han att du hellre kastar så jag hade tur för den här gången. Så ska det för bli. Så nu ska vi ha lite kasslarsallad och ugnen. I ugnen är fiskgratängen med dillsås. Ja. Vet ni vad? Nu ska jag mumsa lite på denna. Gabriel sa att den var sjuk gjord. Ska dricka lite kaffe. Mm. Sen ska jag ha spa-kväll. Hur mysigt låter inte det? Från topp till tå. Riktigt, riktigt så. Djuprengöring. Så nice. Så därför tänkte jag att vi avslutar vloggen här nu. Den är säkert inte så jättelång. Men ni får vara med oss hela dagen. I princip. Så nu är jag inte så jättemycket mer att visa. Men ni kan inte vara med mig på min spa. För det är jag i badrummet. Och där vill ni inte vara med mig. Ni ser mitt fluffiga hår. Nej men ni vet. Så är det ju. Och sen tänkte jag faktiskt att jag skulle gibba lite. Någon match eller två. Så jävla roligt att jag fått mer smak för den. Fan, vad har ni för rank förresten? Om ni skulle ha se det så får ni gärna skriva. Mm. Oh my god. Jag älskar ju saffran så. Det är de tiderna nu här snart. Så jag tänker så. Vi avslutar vloggis här nu. Så ses vi snart igen. Ta hand om varandra. Och vet ni vad? Ge någon ditt leende varje dag. För att det är alldeles för mycket ondska i vår värld. Och ett leende smittar av sig. Det var kvällens visdomsord. Ta hand om er. Bye bye bye.